Tjenare! Jag vill presentera min golvvärme som gjorde jag totalt själv. Första steget. Pappersisolering fanns redan här. Andra steget. 2 lager byggfolie. Tredje steget. 6 mm isoleringsmatta. Fjärde steget. Skära ut isoleringsmattan. Femte steget. En anslutning av termostaten. Sjätte steget. Kabelledning. Sjunde steget. Anslutningskablar. Åttonde steget. Använda en termokamera för att mäta temperaturen. Steg nummer 9. Lämning av värmefolie. Steg nummer 10. Lämning av kablar. Steg nummer 11. Testning av ström och radioavslutning. Sista steg, nummer 12. Och i slutet av uppvärmningstestet. Jag uppmanar er att gilla och prenumerera på min kanal